Hej. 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 Hallå. Välkommen. Sofia, tack. Hej, Benny. Är det gött? Ja. Hej. Hej. Hej, Magnus. Hej. Jag är Carl Moraeus. Ja. Jag heter Carl Moraeus. Det här är Sofia Pekkari, Magnus Rosman, Johan Ulveson, Benny Andersson. Från Hjälpsökes. Ja. Föreställningen. Är det musikal? Teater, pjäs? Ja, det är det. Det kallas för det. Ah. Musikal. Säger man musikal? Någon slags musikal kan man säga. Ja, verkligen. Ja. Cirkus. Vad är korna? Vi fick höra att du skulle ha korna. Du skulle skaffa kor härifrån. Att vi skulle ha lokala djur. Alltså, att vi skulle jag kanske kan få hit några sådana här rödkullor. Ja. Rödkullor? Ja, en av världens minsta kor. Ja. Under våren här så har vi spelat en föreställning som heter Hjälpsökes. Och själva grunden för den är egentligen två kor, en planka och en get. Och då lägger man plankan på korna, alltså mellan korna. Inte på geten, utan mellan korna så att geten kan gå på plankan. Det kan man säga är själva grunden för föreställningen, själva essensen av föreställningen. Sen runt detta så finns vi då. Jag vill inte emot om Benny är med. Tim Moraeus är på plats och det är ju fruktansvärt roligt att få samla ihop sin kör och spela med dem igen. Det är ett tag sedan vi gjorde det nu. Vi vann ju körslaget en gång i tiden och det är någonting som vi är väldigt stolta över i Orsa faktiskt. Du har tyckt topp. Take a chance on me.
Peta Härne. Peta. Tack, tack. Benny. Jaha. Ska vi se här. Det var Kalle som står för. Sofia. Oh, men gud vad fint. Ja, vad fint det ser ut. Kära vänner. Titta vilken lunch vi har. Va? Ja, det ser helt fantastiskt. Ja, det finns allt möjligt här. Det är lokal mat. Lokal ost framförallt som ni ska smaka tycker jag. Den är fantastisk. Benny Andersson, du har tagit med dig Sofia och Johan och Magnus. Ni sitter på en rad här. Ifrån föreställningen Hjälp sökes. Det är de som har tagit med sig mig snarare. Ja, det kanske är så. Som moraliskt stöd. Vad är det som händer nu med det? Är det... Ni har precis avslutat föreställningen, eller hur? Ja, det har ni. Men, får man säga, ni har tagit den här musiken då? Vi har ju spelat in musiken och sång och texter och så. Så det kommer en skiva med innehållet, det musikaliska innehållet. Jag har alltid tyckt att om man gör musik så måste man spela in den, för den finns nästan inte annars. Man kan ta fram den när man blir pensionär. Mm. Förra året. Mm. Så är det. Så det har vi gjort. Men man kan säga hela tanken. Hela tanken med den här föreställningen kom sig av att Lars Rudolfsson såg Susanna som är den som har hand om alla djuren. Alltså det är två kor, tre getter, tre gäss, några hundar, två grisar, några höns. En häst. Han såg henne göra ett nummer nere i Danmark som hon kommer ifrån. Med de här korna som kan göra piruetter. Och då tänkte han, det här måste man göra en föreställning av. Så då frågade han Kristina Lugn om hon kunde tänka sig att skriva ett manus till den här idén som han hade. Han hade ett A4-synopsis. Och så frågade han mig om jag ville skriva musik. Och så frågade vi Björn om han ville skriva sångtexter. Har det hänt något helt galet någon gång? Typ att någon sprang ut i publiken och... Ja, i början fick de ju kopplas. Och Asker var väl, han gick väl ut i publiken. Ja, men Asker var som en tonårsget som är med. Alltså som var verkligen en slyngel. Som var helt omöjlig att ha att göra med. Du var arg på honom. Ja, jag var jättearg tills jag lärde känna honom. Ja. För då fick jag någon slags relation, så då tyckte jag om honom. Men jag tyckte inte om honom i början allvarligt. Jag tyckte, jävla getjävel, skärp dig. Men sen, han var fantastisk, rar visade sig den här geten. Men det värsta tycker jag var, det var tuppen som anföll mig. Gjorde den det? Ja, såg du inte det? Nej, det såg inte det. Den fick järnmissförbud sen. Nej, men det var faktiskt läskigt. Han började bli tjock också. Han var riktigt stor liksom. Ja. Och att Johan och Magnus hade så här röda spetsiga skor i applåttacket. Och det var som att han trodde att det var en tuppkamp. Han gav sig på mig. Men den tuppen kommer inte få jobba i den här branschen längre. Det kan jag säga. Det ska du se till. Jag ska ringa varenda jävel. Ja. Det är stopp. Någonstans i Sverige bor en kvinna. Alla tycker hon är trög och dum. Hon är svår att förstå. Ja, det är som om hon stängde in sig i ett. Där ser hon svarta silhuetter, skugggestalter som hon känner väl. Och hon vet när hon hör deras viskningar, sviker hon dem, så har hon sålt sin själ. Drömmarna så många.
Sen skapar hon sin egen himmel. Det var tjej som sjöng. Gör de bra? Ja. De är där hennes folk. Det är vännerna som träder fram för hennes inre syn. Svarta silhuetter, tusen och en nätter. Allt går om. Det var riktigt, riktigt bra. Det var inte bra. Det var inte bra, nej. Det var jätte... Nej, kom nu. Nej. Nu ska jag gå över till mina kära vänner från Älvdalen. Hej, allihop. Lars Christers. Ja. Mysigt. Första gången jag hörde er, det var på den dansbanan för... Vad kan det vara? 15 år sedan? 10 Nej, år sedan? 10 ja, år sedan. 10, ja, 2002 var det. 2002, ja. 11. Alltså, de här kläderna ni har på er. Mm. Ni har ju väldigt mycket kläder. Varenda gång jag ser er har ni nya kläder. Ja. Men ni har hållit kvar den här fantasikläder-grejen. Ni är väl nästan de enda som gör det? Ja, från början så var vi ju ett... Det började ju liksom, det började ju... Vi ville liksom... Jag hade en sån här PA-anläggning. PA2000 med högtalare. Så att det hela började egentligen med att vi ville bara prova hur det lät. Med kläderna? Och med PA-anläggningarna och kläder. Alltså göra allt och bara för att se hur lät det, hur bra går det och få det att låta. Men, och sen fortsatte det. Liksom, det var bara tänkt en gång. Sen står det någon människa i publiken från Göteborg och tycker att men det här är bra. Så då bokar han in oss till en spelning i Göteborg på ett bröllop. Och då tänker vi, jaha, vi har 6 låtar. Ska vi åka ner? Ja, det är klart vi åker. Så vi åkte. Har du fått något i dig? Ja. Vi stillar vår hunger lite. Ja, jag har ätit på här. Kan du hjälpa mig att reda ut det här med September och Peter Marklund? Ja. De här två personerna. Nej, men jag, i början så kände jag att jag tror jag var ganska blyg i början. Jag var ganska rädd för hela... Jag visste att jag ville sjunga och att jag ville jobba som artist, men... Sen tyckte jag att resten var ganska läskigt. Så att, just det med media och jag minns efter min första hit på radio. Jag var helt livrädd över att göra en intervju och liksom... Jag visste ju inte vem jag var själv. Och helt plötsligt skulle jag berätta vem jag var för hela jävla... Förlåt, men Sverige. Det skulle inte. Så, ja, där kom den. Nej, men så det var... För mig så var det lite... Och då så tänkte jag, men jag har ett artistnamn, för då kan jag liksom, då kan jag hoppa in i den rollen. Och så hoppade jag in i rollen som September, dansartisten, och som älskar att liksom
showa. Och då var det mycket lättare för mig att på något sätt distansera. Mm. Varför bytte du då? Sen bytte jag. Och det har nog med min... Jag tror jag känner mig mer trygg i hela rollen. Som jag, som artist. Och, ja, jag hittade en trygghet. Och jag kände att nu kan jag nog faktiskt heta mitt eget namn. Och känna att det känns så här... Fine. Och snarare att jag tycker det känns väldigt skönt att få bli ännu mer... För det, man blir ju ännu mer automatiskt, så känner man nog att man blir mer här och nu jag. Det här är liksom ingen artist och som sitter och gör coola moves, utan det är bara, nu kör jag bara jag. Och det är någonting som jag nog hela tiden velat liksom strävat efter. Med min musik och med mitt artisteri, att liksom vara så äkta som möjligt och vara så mycket, försöka hitta det som är kärnan liksom. Så då kände jag att jag ville heta mitt eget namn. Ja, fint med järn innan man ska sjunga, eller hur? Det är viktigt för rösten. Väldigt bra. Hej Kim. Hej. Välkommen till Dalarna. Tack så jättemycket. Du är en ny bekantskap i min värld. Mm. Men vi har hälsat på varandra för ett tag sedan och vi hade väldigt, väldigt trevligt på en gång. Men det tycker jag faktiskt att vi hade. Visst är det så att du har släppt en video på internet? Och då hände det grejer, eller hur? Ja, det var, jag släppte ju en version av min första singel på internet. Om det var det du tänkte på. Ja, vad var det som hände? Berätta om det där. Hur långt bak vill jag ska gå, eller ska jag börja från det här året? För att det finns saker som har släppts tidigare, men om du tänker på singeln som jag gjorde, så heter jag Undressed. Och vi har ju en studioversion på den, radiovänlig. Sen så gjorde jag en lite mer alternativ live-version på den, som säger nog rätt mycket om vart jag kommer ifrån också musikaliskt. Som är lite mer soulful och funky och på det sättet. Så den släppte jag. Och den gick igång rätt fort. Och fick bra respons. Och efter det så släppte vi originalsingeln. Du har ju en otrolig falsett. Tack så mycket. Jag kan varna dig om när du börjar bli så här gammal som jag. Då försvinner det här falsettet. Är det så? Jag kan inte sjunga falsett längre. Jag vet inte, falsetten har på något sätt varit rätt naturlig för mig. Jag kommer ihåg när jag var liten att jag alltid tyckte det var enklare att sjunga i falsett än vad det var att sjunga i bröströst. Det var bara enkelt. Men Kim, allvarligt talat, du glömmer väl lite bort fiolen? Nej, det ska jag inte göra. Jag har faktiskt kommit in nu efter att vi samtalade sist. Vi får gå bort till husvagnen och ta några toner. Det tycker jag absolut. Jag tog ju med den. Har du gjort det? Ja, det är bra. Den gamla fiolen, men den låter fortfarande fint. Vad ska du sjunga för oss ikväll? Jag ska sjunga något som heter Brains Out. Och den skrev vi rätt nyligen faktiskt. Och en av de nyare låtarna vi har skrivit. Och blir väl också andra singeln, som det ser ut. Så att, jag är jättehypad på den. Jag har inte uppträtt med den så många gånger. Så att det här är väl kanske andra gången. Så att det ska bli jättekul. Lite riktigt kul. Tack. Tack så jättemycket. Då är det dags för våra vänner från Orionteatern med ännu en låt ifrån föreställningen Hjälp sökes. Den här heter Själv är bäste dräng, men drängarna var två och de heter Johan Ulveson och Magnus Rosman. Det är för kort. Rena
katastrofen, nu så ska de bort. Annars demonteras allt vi står för bit för bit. Det som var vår livsstil innan de kom hit. Herrarna på täppan mockar själv sin skit. Jag själv är bäste dräng, där har du en poäng. Det sägs att den som sover bäst, han bäddar själv sin säng. Det kostar att bli klok, en dyr men nyttig läropeng. Och den som gjort sin läxa vet att själv är bäste dräng. Sen stark bussorna som råmar är min heja klar. Jag har hela laggårdsbacken under mitt befäl. Den som bär det bondska djupt in i sin själ. Då blir varje mockning värd att göras väl. Jag själv är bäst en dräng. Att den som sover bäst, han bäddar själv sin säng. Det kostar att bli klok, en dyr men riktig läropeng. Och den som gjort sin läxa vet att själv är bäst en dräng. Ja, själv är bäst en dräng. Där har du en poäng. Det sägs att den som sover bäst, han bäddar själv sin säng. Jag bara körde. Ja. Så, sen tror jag att jag sjöng, jag vet att jag sjöng fel på den här. Jag vet att jag sjöng fel två gånger. Ja, ja. Men det gjorde tydligen inget. Vi försökte förhandla oss till en andra omgång, men det gick ju inte. Och det tycker jag känns mest, liksom, att jag inte en förhandling vinner. Eller så tar det som ett väldigt gott tecken. Ja. Nej, det var kul. Ja, det var kul. Let's make some music, make some money, find some models for wives. Åh, det var helt fantastiskt. Jättebra, verkligen. Ja, vi vill komma tillbaka till Orsa. Det kändes skitkul. Det var jätteroligt. Och Peter är nöjd, jag är väldigt nöjd. Så att, det kändes det var skitkul. Kära vänner, vilken kväll vi har haft, eller hur? Och vilken dag. Ja. Verkligen. Vad säger ni? Hur känns det? Inne. I magen. Bra. Bra, roligt. Det var väldigt kul att vara här. Ja. Mm. Då tänker jag ta tillfället i akt och faktiskt bjuda er på en skvätt champagne. Hur låter det? Det låter utmärkt. Ja, det har varit en fantastisk dag, tycker jag. Otroligt roligt att få se så mycket bra artister och lyssna på så mycket fin musik. Nej, men det är kul att vara här, Kalle. Ja, det är det är kul att det är lite, som lite olika stuk på grejerna. Jag tycker det är roligt. Skål på er allihopa! Skål, Kalle! Tack så mycket! Skål. Tack för en trevlig kväll. Skål! Någonting i hästväg, må jag säga, även om vi varken fick tag i kor eller hästar.
Frågan är hur vi ska kunna toppa det här till nästa vecka. Vi ska i alla fall försöka. Vi har nämligen några riktiga kanongäster. Om en vecka alltså så ses vi. Hej då!